Det ska bli mer sådana här brötsnö i vinter. Precis. Här ser vi en exempel på en contorta som har brytits av en tidigare snövinter. Bara många år sedan. Och om vi brider runt här så ser vi även nya nyligen avbrutna. Här ser vi hur en stam har fläkts upp helt och hållet. Den är ju, vad ser ni där? Stammen en gång har stått. Det här är ju tydligt att det har varit en rotdeformation. Så att nu är vi långt ifrån det här området uppe i Ätnarova där det var mycket snötrycksskador. Men definitivt har det varit här också den här vintern. Frågan är hur mycket som har drabbats. Ingen vet.